Välkommen. Och du börjar med att blunda. Och du slappnar av i hela kroppen. Du sitter bekvämt eller ligger bekvämt. Och du slappnar av i hela ansiktet. Du slappnar av i halsen, i axlarna, i hela ryggraden, i bröstområdet, i magområdet, lår, vader, fötter, tår, armar och fingrar. Du släpper tanken om den yttre världen och du reser in i dig själv. Du är bara här med dig själv, slappnar av och mediterar. Med dina tankar så kallar du till dig ljuset. Du kan se en sol som lyser till er. Den lyser upp hela dig och hjälper dig att slappna ytterligare av. Du kan tänka lite om andningen, att du andas in och du andas ut och du slappnar mer och mer av. Du föreställer dig att du reser inåt och du kan se en stig som går in. Och du promenerar sakta på denna stigen. Solen skiner och du känner ljuset. Du känner frid, ro. Jag känner kärlek. Du tänker kärlek till dig själv. Kärlek till livet som du lever. Kärlek till naturen. Kärlek till alla människor. Kärlek. Allt är kärlek. Plötsligt kommer du till en plats. Ett öppet plats. Och med din föreställningsförmåga och fantasi så ser du det som ett rum, ditt inre rum. Och med dina föreställningsförmåga, din fantasi, så bygger du upp ett rum. Ett rum med vackra väggar. Det är ganska stort. Och du tar in sådana saker som du tycker om.
Du kanske gillar att måla, teckna. Något som inspirerar dig, som ger dig glädje. Du kanske har stort fönster i rummet så att solen lyser in och ger dig energi, fred, ro och kärlek. Det här är ditt inre rum. Det som du känner dig nära till din egen kärna. Och din kärna är nära till Gud. Föreställ dig att du har en stol eller säng så du kan vila och må bra i ditt inre rum. Så du njuter av att vara i ditt rum, ditt eget inre rum. Föreställ dig att ljuset ökar kring om dig. Och att du flyter i energi. Och du flödar i energi. Och du slappnar ytterligare av. Tänk om dina känslor. Tänk dig att du kan släppa dina känslor. Släpp. Du hittar flesta dina känslor kring magområdet, lite utanför din kropp. Så tänk dig att du fångar dem och du släpper. Fånga och släppa. Andas in och släppa. Fånga och släppa. Och du känner att du kommer till mer och mer ro. Mer och mer frid.
Och då börjar jag få in tankar om hur underbar du är, hur underbar människan är. Och du har kommit till en djup meditation och du kan fortsätta med att släppa känslor och tänka positiva tankar ett tag till och jag tackar för mig.